Ulf Dahlén, det är laddat för hockeyfest när ni möter Färjestad här fredag kväll. Hur känns det inombords på förmiddagsvärmningen? Det blir en rolig match. Mycket folk och bra stämning blir det. Det är roligt att möta Färjestad. Det brukar bli bra hockeymatcher. Vi har haft en bra träning och en bra värmning här nu efter förra matchen. Så att det känns bra. Har ni snackat om några spelmässiga detaljer sedan onsdagsmatchen mot Örebro? Ja, vi har analyserat den matchen och vi vill ha upp ett snap. Vi hittade en väg att vinna. Gustav var bra i målet, men vi var inte nöjd med spelet. Men körde av oss lite rost där från en veckas uppehåll, så att kväll ska det vara full fart. Vad tror du vi kan förvänta oss för typ av match ikväll mot Färjestad? Ja, för våran del så handlar det om prestationen och komma ut och ta tag i taktpinnen och ta tag i kommandot. Och vilja spela mycket med puck och få lite längd i anfallerna på dem, och de kommer säkert att gå fram när de har chansen, annars brukar de täppa till i mittzon. Så att blir det så att de täpper till i mittzon, då ska vi ta oss genom mittzon och komma ner djup på dem och få lite längd i anfallerna. Men det är två lag som känner varandra väldigt väl, så att mycket handlar om våran egna prestation. Känner man väl, säger du. Det brukar bli speciella matcher mot Färjestad. Märks det i gruppen så? Ja då, det gör det. Det är en rivalitet som är uppbyggd. Och båda lagen ligger väl kanske inte i tabellen där vi vill ligga, va? Så att det kommer att bli krig där ute. Det blir kul. Hur ser då laget ut inför kvällens match? Ja, det är alla som var med förra gången i tillgängliga ikväll, så att vi har bara långtidsskador. Johan Jonsson är tillbaka på isen. Ja, Johan Jonsson är tillbaka och kommer att spela ikväll också. Sen i övrigt så släpper det ingen lag, men alla är tillgängliga. Det har varit jätteroligt att få lite mer speltid och hjälpa Troja vinna. Jag hade 6 poäng på 3 matcher där, så det gick bra. Ja, det är helt okej. Ja. Hur känns det för egen del? Nej, men det gick bra. Det var så kul att spela. Jag tyckte jag kom in i det mer och mer i seniorhockey. Jag har inte spelat sådär jättemycket innan jag var där nere, så det var skönt. Mm. Nu är det match här mot Färjestad ikväll. Går tankarna inför matchen? Nej, jag tycker bara det ska bli kul att vara tillbaka och spela i Kinnarps. Bra publikstöd, hoppas jag ikväll. Nej, ser fram emot jättemycket. Speciella matcher mot Färjestad så där. Hur upplever du det som kommer från J20 men ändå en HV-grabb? Ja, nej, det stämmer. När man stod på läktaren i början av 2000-talet var det ju alltid Färjestad man tampades mest mot, så nej, det är väl lite speciellt. Det brukar vara bra matcher, men det ska bli kul. Och Northbanks håller på och inramar arenan med lite tifo och sådär. Det blir lite extra krydda sådär, va? Ja, det är alltid. Det blir ofta lite bättre stämning liksom, i hela hallen. Det är lite jippon runt omkring, så nej, men det är skitbra. Mm. Vad blir det viktigaste för er att tänka på för att dra en seger mot Färjestad? Nej, men det är väl, nu såg inte jag sista matchen här, men att liksom vi går ut och tar tag i det. Förut var det lite tafatt mot Örebro, att vi liksom visar att vi vill vinna, och ja, det är det.